Jag är född i Senegal. Ja? Vuxit upp i Senegal. Idag är jag här i Sverige. Imorgon jag vet inte. Jag vet just nu. Jag lever, jag är här. Men jag tänker att om jag är här, jag jobbar. Får pengar, hjälpa min familj och så. Jag tänker att hjälpa barnen på gatan i Senegal. Det är därför jag vet det är svårt att några folk man hör i Senegal att hitta en bostad eller någonting att äta. Jag tänker ändå om jag får pengar jag ska bygga en stor hus i Senegal. Och så barn på gatan kan leva i det hus eller ge till dem mat och så vidare. Alltid när jag sover eller när jag äter, jag tänker det finns folk, de har ingenting att äta just nu. Även jag har att äta just nu, men jag tänker på folk som har, de har inte ätit. Eller de är sjuk, de kan inte bli frisk, eller som de är på, i fängelse eller så vidare. Och när jag ber också, jag försöker att Gud hjälpa dem att rätta deras liv och så blir glad. Därför det är inte lätt på livet. Den tid som du ber, du bara tänka, alla din tänka bara på Gud. Om du är muslim, du ber inte, det betyder att du är inte muslim. Även så, jag kan inte göra allt rätt, men jag gör som jag kan. När jag kommit här, jag tänker innan. -5, -10. Jag tänker fan, vad är detta? Man kan inte leva under -10 eller 25. Men jag vet, man kan leva under den. I Senegal, om det är kallt, det är 25, 18 grader max. Alla sa, oh, det är kallt. Senegal, du kan se en man hör som han är inte rik, han har ingenting, han har ingen jobb och så, men alltid han är glad. Man här, man har jobb, man har en lägenhet, man har allt, men alltid man är stressad. Om du är stressad, du kan inte göra någonting som är rätt. Ja, jag hade min egen företag i Senegal. Vi kan inte göra det här. Nej, men det tar tid. Systemet är inte samma som i Senegal. Jag vet inte vilken företag jag ska öppna här. Om det är, jag hade en företag med MC-mekanik. Här det är kallt, det är inte. Jag tycker folk gillar inte såra motorcykel. Det är jobbigt att sitta här, sitta och söka jobb. Jag måste göra det. Vad söker du för jobb? Jag får olika jobb. Jag är specialist mekanik, men jag kan jobba på olika sätt. Du sa att du vill jobba som tolk. Vill du det? Ja, men jag måste klara svenska innan jag börjar jobba som tolk. Så. Bra. Kämpa bra. Det ska vara inte lätt. Det går, precis. Men jag hoppas att jag ska kunna få det på svenska. Borde kämpa. Det är om det står i samma. Ja, du kan göra a cappella. Men du kan också. Nej, jag är inte DJ.
Jag vill veta hur man ska uppfostra sina barn alltså. Nyttig och billig mat som inte kostar mycket pengar. Det är stor fråga. När ska du gifta dig? Jag vill gifta mig och hitta en vän. Är det så? Vad ska jag göra? Ge mig ett röd. Oj. Jag flyttar hit därför kärlek. Vad kärlek är ett problem, ett stort problem i den världen. När man är kärlek, man bara följer hans hjärta. Vi bodde tillsammans i Senegal ett år innan jag kom hit i Sverige. Hon är jättebra, trevligt tjej. Och så, jag älskar hon också. Jag vill leva mitt liv med hon. Okej. Inte med det livet, men kanske jag ska åka till Senegal. Men inte nu.